Postman, kontakt Pernilla. Ja, hej. Jag köpte såna här ostbollar av er. Ja. Och så har jag haft dem i ett skåp i skolan. Och nu luktar det hundfoder av dem. Jaha. Det var ju absolut inte bra. Har de varit öppna då? Eller har de ja, de har varit öppna i skåpet. För att, har de öppning så vet man ju inte. Då kan det bli att det luktar lite unket utav den. Det beror ju på vad länge den har legat uppe och sådär. Några dagar bara. Efter första dagen så luktade hundfoder liksom i skåpet. Ja, det var ju inte så bra kanske. Nej. Men har du det här kvar så kan jag ju... Så vill jag att du skickar in det så att jag kan göra en reklamation på det och eventuellt kolla upp det. Vad som... Ja, de smakar ju som vanligt och sådär, men luktar hundfoder. Ja, ja. Liksom utanför också skåpet. Ja, det är ju helt otroligt. Så det vet jag inte riktigt vad det kan vara. Men för att kunna göra en reklamation och kunna ersätta dig och alltså kompensera dig med någon varucheck så måste jag in den här påsen. Så om jag skickar in påsen så får jag pengar tillbaka liksom? Eller någonting? Ja, då får du en varucheck tillbaka så du får köpa en ny produkt. Okej. Och då gör jag hela vårat sortiment. Men du behöver ju inte skicka med hela innehållet utan det räcker med ett par deciliter egentligen bara. Ett par deciliter bollar? Ja, som du behåller i på själva påsen. Okej. Okay. Ja. Jag gör det så jag har chans att kunna kolla på det och även då vad du checkar dig. Så kom ihåg att skicka med. Okej. Okay. Bra. Men då vet du i alla fall. Då säger vi. Tack så mycket. Ja. Ha det.